Jag ska nu prata om sannolikhet och hur troligt är det att någonting inträffar. Och om jag har en tärning som då har sex stycken sidor och kastar den här tärningen så händer någonting. Första gången så visades siffersumman 6 upp. Nästa gång jag kastar tärningen så visas det 3 ögon upp. Och nästa gång 2. 3. 2. Och varje gång jag kastar en tärning så inträffar det en händelse. Och i varje sån här händelse så kan ju alla alternativ hända. Jag kan få en etta, jag kan få en tvåa, jag kan få en trea, jag kan få en fyra. Var har vi den? Där har vi den. Jag kan få en femma. Så. Och jag kan få en sexa. Så varje gång jag kastar den så sker en händelse och jag har ett antal möjliga utfall. Så jag kan skriva så ett kast. Med en tärning. Det sker alltså en händelse. Och då varje gång jag har någon händelse så har jag ett antal möjliga utfall. Så vi kan skriva så här, möjliga utfall. Och det är då en etta. Det kan vara en tvåa, en trea, en fyra, en femma eller en sexa. Alla de här utfallen är lika troliga eftersom att de finns på en sida på den här triangeln, nej, på den här tärningen. Så att vi har 6 stycken möjliga utfall. Och nu ska jag titta på så här, hur stor är sannolikheten att slå en trea? Då tittar jag på den här tärningen och så ser jag det att i ett av fallen så kan jag ju få den här tärningen att visa 3 ögon uppåt. Så sannolikheten att slå en trea, jag tittar på antal möjliga utfall. Så. Och det finns ett möjligt utfall. De här utfallen för händelser som jag vill ta reda på sannolikheten för, till exempel nu sannolikheten att slå en trea, de kallar man för gynnsamma utfall. Gynnsamma utfall. Och om jag ska räkna ut sannolikheten för en händelse då. Sannolikhet för någonting, det är detsamma som en kvot. Där här uppe i täljaren så har jag antalet gynnsamma och här nere i nämnaren så har jag antal möjliga. Så sannolikheten för att slå en trea då tar jag antalet gynnsamma utfall som är ett gynnsamt utfall här. Och antal möjliga, ja tärningen kan ju visa etta till sexa så det blir 6 möjliga utfall och då får jag fram sannolikheten. Och ofta så istället för att skriva sannolikhet så skriver man ett stort P och så skriver man en parentes. Och i parentesen då skriver man det man vill räkna ut sannolikheten för. Så det här är alltså sannolikheten för att slå en trea.
Det är lika med. Och så tittar vi på gynnsamma utfall. Det var ett möjligt utfall. Och antalet möjliga utfall är 6 stycken. Så sannolikheten för att slå en trea, 1 genom 6. Då kan vi titta på sannolikheten att slå udda här då. Om vi ska slå ett udda antal ögon på tärningen så kan vi antingen slå en etta, sådär. Vi kan slå en trea, sådär. Eller vi kan slå en femma, sådär. Så vi har 3 stycken gynnsamma utfall. Och möjliga utfall, det är alla våra 6 möjligheter. Så det blir 3/6. Så brukar man förenkla det här så långt som möjligt. Så det här är samma som en halv. Så. När man skriver sannolikheter så kan man svara i decimalform. Man kan också svara i procentform. Och man kan svara i decimalform. Så bråkform, decimalform eller procentform. Det spelar ingen roll. Så jag kan skriva den här sannolikheten för en trea här då. Som 1/6. Eller jag kan skriva den som ett decimaltal. Och 1 delat med 6, det är detsamma som. Sådär, då blir det ungefär lika med. Eller det här blir då lika med 16,667% om jag har med lika många värdesiffror i båda fallen här. De här 3 sätten är likvärdiga och man kan skriva på vilket sätt man vill då. Sedan så tänkte jag titta på det här då. Hur stor är sannolikheten att dra en gul plupp? Ur en tombola med gula och gröna pluppar. Så. Och då ska jag ta fram mina pluppar här. Sådär. Jag kan ta och lägga ett pappersark här så att de syns riktigt tydligt. Så. Här har jag mina gröna och gula pluppar. Vi kan tänka oss att det här är då i en tombola. Och så ska jag dra en plupp. Och när jag drar en plupp ur den här tombolan så kan jag antingen dra en grön plupp. Eller jag kan dra en gul plupp. Och hur stor är sannolikheten då att dra den gula? Så jag ska räkna ut P för gul. Och då tänker jag mig, vilka är mina gynnsamma utfall? Hur många gynnsamma utfall har jag? Jo, jag kan dra den pluppen. Jag kan dra den pluppen. Jag kan ta den pluppen. Eller jag kan ta den pluppen. Så antalet gynnsamma utfall är 4. Och då är frågan, hur många är de möjliga alternativen jag har? Ja, då kan jag ta och titta även på mina gröna. Jag ska ta och ställa upp dem lite snyggt sådär. Så kan vi räkna och se hur många pluppar jag har totalt sett. Möjliga utfall, det är då 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 eller 14. Så jag kan dra den här pluppen på 14 olika sätt. Så sannolikheten för en gul är 4 delat med 14. Och här kan jag förenkla det här. Så sannolikheten är
2 delat med 7. Om jag nu tar och upprepar det här försöket och jag tar och upprepar det 200 gånger. Så jag har min tombola och jag plockar en valfri, eller jag plockar en plupp helt på måfå. Och så sen så registrerar jag vilken färg den blir. Blir den grön eller blir den gul? Så lägger jag tillbaks min plupp i tombolan och så tar jag en ny plupp och så ser jag, är den grön eller gul? Och så gör jag det här 200 gånger. Om jag upprepar detta 200 gånger. Hur många gula borde jag plockat upp? Så. Nu ska vi vara medvetna på att varje gång jag utför det här så är det slumpen som bestämmer om jag plockar fram en gul eller om jag plockar fram en grön plupp. Men sannolikheten säger ju bara hur troligt det är att plocka en gul eller att plocka en grön. Och om jag gör det här 200 gånger så kan jag räkna ut hur många gula jag borde få. Om jag gör det här försöket 200 gånger så behöver inte det bli samma antal. Men sannolikheten talar om hur många jag borde få upp. Däremot hur många jag faktiskt får upp, det beror lite grann på, eller det beror på slumpen. Men statistiskt så kan jag säga att så här många gula borde jag få upp. Och då tar jag antal, vi kan skriva antal gula här då. Det är då antalet gånger jag utför det här försöket som är 200. Multiplicerat med den sannolikhet jag har för att plocka en gul varje gång. Det är alltså 2 genom 7. Och så sen så tar jag och räknar det här på miniräknaren. Och då får jag ungefär 57 gånger. Så. Så om jag plockar 200, eller gör det här försöket 200 gånger, så kommer jag att få en gul plupp 57 av de här 200 gångerna.